då är vi tillbaka på frugans moppe då. Jag har fått alla grejer som jag har beställt. Om jag ska börja med att slipa in ventilerna. Och jag har ju då en sån här handjagare. Men ventilerna är ju alldeles för små. Inte ens insugningsventilen som är den stora. Och få på här. Men gummiplurparna är alldeles för stora. Så jag ska slipa in dem med mina fingrar. Och se hur det ser ut. Vi sätter ner dem i toppen. Insug. Avgas. Och jag har ju tagit bort ventiltätningarna då. Eftersom det måste kunna vara lätt att snurra på den här. Med ventiltätningarna i så tar det emot för mycket. Då orkar jag inte dra runt dem så här. Så här är lite tidsödande. Göra det manuellt. Så jag kommer att köra det här i speed up då. Så får vi se hur det blir. Det är två stycken slippaster. En grov och en fin. Så vi börjar med den grova. Självklart så har jag tvättat rent allting med brake cleaner. Så vi börjar med att lägga lite grov pasta här. På ventilen. Behövs inte så jättemycket. Så sätter vi ner den i ventilstyrningen. Sen är det bara att försöka slipa den här. Man kan lyfta upp den ibland. Eftersom jag inte kan göra 180 grader med fingrarna. Så lyfter jag upp och vrider den lite grann, typ ett kvarts varv. Och så slipar vi mera. Vrider ett kvarts varv. Det var inte det lättaste att vrida den på undersidan. Så jag tog lite spola med en stycke slang här. Trä på det på ventilen. Ventilskaftet. Mycket bättre. Fingret som jag håller uppe på ventilen, det är bara för att hålla lite tryck mot ventilsätet. Sen får man göra på känn. När du tror att du har slipat tillräckligt, tar vi upp ventilen. Torka av den med en trasa. Och så måste man torka av ventilsätet också. Kolla på ventilen.
hur det ser ut. Nu har ju inte alla en sån här i garaget, men jag har det. Så kan man kolla. Vad jag kan se så är det perfekt anläggningsyta mot ventilen. Det här var allt som gick att zooma in det där. Men kolla med mitt förstoringsglas. Ser ju rätt bra ut. Gör vi om samma procedur, fast med fin pasta. Hur det ser ut då. Jag kollade under förstoringsglaset. Anläggningsytan på ventilen är perfekt. Jag har slipat runt hela anläggningsytan. Så det borde ju vara tät nu. Det var ju insugningsventilen som läckte tidigare. Anläggningsytan är perfekt. Nu är det bara avgasventilen kvar då. Skönt när det bara är en encylindrig motor. Inte som har ventiler att slipa. Det är samma procedur som insugningsventilen, så att jag kommer inte att filma det här. Utan jag återkommer när jag är klar. Jag måste hitta på ett sätt och klämma ihop ventilfjädrarna så jag får dit knastrarna. Ventilspännare så här liten, det har inte jag. Så, får se om jag kan hitta på någonting. Får se om det här fungerar då. Hitta den här järnpinnen. Plattjärn i mina gömmer. Men den har ett hål där. Som är perfekt. Så, och de här fjädrarna är inte speciellt starka. Så förhoppningsvis kan jag trycka ner den för hand och pilla dit knastrarna. Knastrarna har jag satt lite fett på. Så att de inte, så att de, om de, om jag får dit knastrarna på ventilskaftet så ligger de kvar där. Och flytt och ramlar inte bort eller någonting. Jag trodde jag skulle orka trycka ner den med en hand. Jag tror jag får omvärdera det. Jag gjorde en liten habbrovink här. Utanför kameran. Nu vill vi se om jag kan få dit knastren.
Japp. Det var en. Kan man knacka lite på den här. För att få knastren att verkligen sitta i spåret. Sådär. Då är en. Då har vi nästa kvar. Första fjädern. Dubbelfjädrar. Värsting topp där, vet du. Då ska vi ta lite fett på knastrarna. Lättare får dem att ligga på plats när man petar i dem. Det är ju inte de största knastrarna i världen där. Mina prinskorvar till fingrar, vet du. Jag vill rigga upp den här igen då. Se om det funkar på den här sidan, samma sak. Jag har ju EGR-ventilen, eller hål för EGR-ventilen där. Så hammaren ligger ju inte lika bra. Så. Då ska jag dit med en tving. Så, ska vi se om vi får dit knastrarna med prinsformkorv i fingrarna. Nu har vi en. Se. De är lite halkiga också, följer fett ut. Den ligger i. Se om den andra kliver upp här i spåret. Där kom han. Hörde ni det? Där gick han i spåret. Knackar vi lite. Sådär. Nu är det klart. Så kommer vi till det som är spännande då. Är det läckage? Eller är det tätt? Vi börjar med insugan. Det var den som läckte tidigare. Så vi kör in lite brake cleaner. Porten är full. Ser ni något läckage? Ser rätt torrt ut faktiskt. Snustort. Är det?
perfekt. Kolla avgasventilen då. Men nu måste jag hålla för hålet här för äggjären. Så jag inte får läckage därifrån. Porten är full. Ser ni något? Nu står den också. Perfekt. Nyslipade ventiler, nya korringar. Det kommer att bli kompression i den här.